Hur fan? Oh. Ah, jag lever jättefarligt till, Björne. Aj, aj, aj. Gör du? Alltså, shit, vad halvt. Alltså, det är så jävla hårt. Ja, vad det jävla shit, vad halvt hårt. Darra jävla. Hej och välkommen till Skur gata samt Skur hatt. Skur gata är en cirka 800 meter lång skura eller förkastningsbricka som ofta beskrivs som södra Sveriges mest egendomliga naturfenomen. En vandring genom gatan är en storslagen naturupplevelse. Här får du följa med mig och min vän Naip på en tur mellan bergsväggarna och vi avslutar på toppen av Skur hatt, så luta dig tillbaka och njut av denna vackra plats. Jaha, nu har vi kommit där Skurgata börjar. Och som ni ser så är det ju vår och isen och snön och vattnet ligger kvar. Så tanken är att vi ska gå där, men det ser inte särskilt ljust ut att gå där nere, vill jag nog inte göra. Nej, vi får se vad som, ja, hur det här slutar. Det är liksom, terrängen är ju inte den bästa just nu. Vi får hitta en annan väg och runda den. Med vatten där nere så att vi får gå vid sidan här. På min högersida här så ser ni det massiva berget som på vissa ställen sträcker sig upp till 35 meter högt. Testa att klättra upp den gång då. Klättra upp. Klarar du det? Nej, det är för halt. Du är för värdelös. Jag är värdelös. Ja, för en gångs skull så kan jag fortsätta hålla med om. Bö! På den här bergvägen, som ni ser, så finns det även små grottor där man kan gömma sig. Väldigt roligt att skrämmas lite. Eller hur? Eller? Det var grönt och fint. Det var grönt kort i isglidningen, precis med ice skating. Om jag klarar mig utan att slå i huvudet här så... Lever du en dag längre? Nej, jag är en äventyrare på riktigt. Ja, lite så. Tur att det är stenar här. Vad sa du? Tur att det finns sten att stödja sig emot. Nu ska vi se här. Ja, här är lugnt. Halka inte till bara. Här nere bakom mig ser ni ett av de svåraste partierna att ta sig igenom här på Skurgata. Men även att det är lite halt och så tycker jag det går rätt bra faktiskt. Det finns stenar man kan ta stöd mot när man går och så att det underlättar. Det är inget som stoppar oss. Egentligen skulle man faktiskt haft en hjälm på sig och knäskydd och armbågsskydd med. Ja, fall men man faktiskt. Ramlar. Det är inte så att man vill åka ambulanshelikopter härifrån. Nej, jag rekommenderar att man gör det här på sommaren och är väl, har lite skydd och så. Sommaren är bättre. Helt klart. Men nu är det så isigt överallt så att man får kämpa på. Vi vet, jag har bra balans och bra skor. Och det har inte vi, tyvärr. Ja, det är nog smidigast den här vägen. Här börjar det bli kämpigt.
Här är det lite is. Ja, fast det går nog. Kommer du upp så kommer väl jag. Jag har klarat det värsta terrängen. Här ser ni tjuvagösse på väg ner med sina biten ner i sin håla här. Jag tror inte han kommer komma ner där utan att han ramlar ner och slår ihjäl sig. Jag tror att han fastnar här om han väl kommer ner här. Jag tror jag med, för att det... Det är lite för brant. Det är lite högre än vad det ser ut på filmen kanske. Ja, det... Uppskattningsvis 3-4 meter. Ja, det är nog något sånt. 5 kanske, riktigt. Nu utmanar jag ödet lite faktiskt. Nu får vi snart ringa en ambulanshelikopter här. Jag hoppar inte ner där, du kommer inte upp igen. Nej, jag tänker inte hoppa ner. Nej, komma upp det lär nog inte bli lätt. Bakom oss här så stupar ravinen ner cirka 10 meter och ett felsteg och så finns man inte mer. Och du, vågar du utmana ödet? Det är frågan. Källa. Vad är källan? Den är den här. Pölen här. Är den här? Men det jag läser här. Det sägs att den är bottenlös, står det. Hoppa i, får vi se. Ja. Skur och källa. Ja, nu möts vi ett vägskäl här där vi får välja att ta den lätta, då får man gå där, eller den svåra. Vi kommer göra så här, Björn tar den lätta och jag kör den svåra. Lycka till. Tackar. Det behöver du. Ja. Hoppa, då drar vi. Det är ingenting det här för äventyra night. Thank you.
Shit, vad lång den vägen var den du gick. Är det här du har suttit och latat dig? Ah, jag har varit aktiv här, ser du. Jag har utforskat här lite längre fram tills det kom. Massa. Du har hunnit bygga lite sten. Ja, stenfundament här med. Ja. Du är duktig, Knight. Ja, visst är jag. Vad är det där, utsiktstornet eller vad är det? Det är inget utsiktstorn, utan det är... Eller utsikts... Eller, finns det? Ja, det är ett berg. Men den ligger inte så långt härifrån nu, va? Nej, nästan framme. Ja, vad säger du, Björn? Är du varm i kläderna? Nej, kläderna har slängt av mig här när de ligger på marken. Oj, oj, oj. Ja. Det är 5 plus grader och Björn är i t-shirt. Har du jobbat så hårt? Ja, det är inte varje dag. Men det är det inte, du? Nej. Nej. Vacker utsikt. Nej. Jävla fint. Det är belöningen. Det är belöningen. Belöningen, ja. Sätter mig lite. Här är så här om du vill gå balansgång. Ja. Då kan man klättra upp på den här stocken här. Ja, just det. Och så kan du gå balansgång ner och slå ihjäl dig. Ja. Det vore något, ja. Slå ihjäl dig. Det gör det inte. Ja. Du skulle göra det med den här kameran på huvudet egentligen. Det är så att hålla sig så här. Ja, Björn, ramla inte ner. Ja, det var fan lite läskigt det. Hur går det av trädet nu? Väger du så tungt så den går av? Va? Väger du så tungt så den går av? Det var dagens. Nej, så tung är nog inte. Ja, det vet man aldrig. Nej, nästa gång du klättrar så går den sönder. En fin soffa. Ja. Fin soffa. Snyggare än Ikeas. En fin soffa. Den skulle min systerdotter ha i sin nya lägenhet. Ja. Den hade hon gillat. Lagom stor. Lite klädsel bara så hade ingen sett att den är från naturen. Har den blivit miljövänlig. Bekväm deluxe. Bekväm deluxe, ja. Ja. Ja, nej. Man kan ju få lite träsmock i röven när man sitter i den, men det får man ju räkna med. Med lite beklädnad så blir den bekväm och skön. Ja.